Jag kör. Vill du sälja mina CSGO skins kan du få lite cash av säljpriset. Har du något då? Jag har ju samma som jag alltid haft. Får jag checka huvudet och du har ditt inventory eller? Easy. Ja, tack så mycket. Kommer tillbaka och lägger 4 stabs på. Vad får du på procent? Vänta, vad vill du ha? Jag vet inte. 100. 50%? Ja, nej. Men fan vet jag. 5,5. Vad fan är rimligt? Ja men vadå, den var du fick ner? Jävla flipp. Ja, den kanske går för 1000 och sen ska Alex ha 20%. Grattis alla, 2,5. 20% är sjukt. Det är ju... Jag har 20% är skitmycket för det. Jag tänkte typ... Ja, alltså 50% på mängden. Sen är en AK... En hunka för allt jobb. Danne, ska du rota en nu? AK... Åh, oh, jävlar. En AK... Stat, eller såhär, Factory New Empress. En... USP, en Deagle och en Syrex. AK är väl värt 80-90 nu, jag vet inte vad det ligger på. Lycka till för den som... Det är ju bara att gå ner i pris. Vi kör inte tekniken alltså? Jo, det gör vi. Nu är vi 4 här. Backa. Mm. Är det någon som fegrar? Mervid var väl... Jag var sist med bomben, så jag tänkte inte gå... Han är godkörd, godkörd, godkörd. Bra. En jävlar, han såg mig. Han är godkörd, kopplad. Gick han med oss. Han är godkörd. Jag flyger ut andra då. Nu kör A, kör A. En långa tror jag. Långa död, bra. En banan. Jag plantar safe. Död banan. Bra. Snyggt. Fan vad easy boys. Vart din taktik? Har du varit bra? Ja, det blir riktigt oklart. I've been running far away. I've had a little bit someday. Nobody knows. Jag har ju fan kvar min deal M4. Jag hade inte tänkt på. Dyra. Då får jag en som ska. Flasha mid. De smokade mid jättetidigt. En inne hus. Vet du vem till dem? Båda. På Earth Construction. Båda. Alltså, nej jag dikan alltså. Nej, jag borde inte springa in bakom. Jo, nej. Du har inte sett att pika så i alla fall. Same spot, så. Shoulder pikad åt helvete. Åt mitt dakon örat. Sätt upp boiler. Höger, här uppe till höger mörja. Inte där, utan alltså uppåt åt höger. Så ingen. De sitter... Så jag fick, var det han långa som fick mig? Nej, det var uppåt till höger. Ovanför. Dinkade skiten ur coils. Wow. Okay. Nej, fan vad sen. Nobody knows. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Echo va. Rusha upp ja. Jag kommer ta nej i skallen. Vad kör vi? Nobody knows. Nobody knows. Åh, jag är död. Sandag. Minus 25.
Bra. Ni tog ju nejden bakåt i alla fall. Jag fick smaka. Kolla midden, ja. Alla kör echo. Nej, inte echo. Noll och mid. Jag vet inte vart den kom. Second. Kör. Noll. Han klippte mig bakom dig också. En till B, Lord, va? En hus. Pusha. Vi kör att första man mollar bananen. Det slipper bli överrunt. Svårt när man inte har pengar, vet du. Ja, men vi prioriterar nades. Kör säkert, ja, smakar. Det smakar korta. Bås som inte lyssnar. Jag kan inte springa själv säcken, alltså. Nej. Jag fick smoke kort då. Jag fick kort. Jag vet inte hur det var. De haxade hus, tror jag. Bra, Björn. En är kort. Close kort. Bra, Björn. Två döda B. Jag är med dig. Djurigt. Ta över, Conne. Jag smokar, Conne. Jag vågar inte vara någon där. Bra, Björn. Hade Rumbus där igen? Kommer du smoka en fejla snart? Kev, alltså. Båda sätter, tror jag. Ingen kommer. Tänkade min 80 sätter. Fan bakåt. Blib. Ja, vem fan öppnar B som är bra djur? Ja, de säger väl den av det. Ja. Nejda middag, han var ju snabbt klart. Inte döda nu. Han borde ju picka mid. Ja, det fanns en chans att ta av mid. Snyggt. Bra. Vad var det som mid? Bra, Björn. Jävlar. Två döda B. Ja, jag lämnar dig, Robin. Ja. Yeah. Blasha sätter. De kommer ju plocka AV med. Kan ju jaga den nästan. Ja, oh, vänta. Han är med. Lång, ja. Borde ha tagit. Aj. Bra, Robin. Kort, va? Eller? Ja, är det hus. Jag tyckte också. Nej, korta. Sight, A-sight, sista. Bra. Nice. Djuret. Bra öppningar, Fälla. Tack. Det där är anledningen till att man inte ska köra close B. Har du banan? Mollo. Han har mutat meckan eller? Flasha med. Han har mutat Robin, tror jag. Nej, han var lågt. Ja. Det blir så såld. Ja. En till. Röda huspurs. I'm fin, vi gör det. Jag probar. Vi borde gå dit, ja. Flash hem här. Ja, rutta B ifall det blir något knas. Du kan ju lurka C ett ändå. Bra, rätt. Sista sätten. Ikon.
Det är jag redan, då. Nobody knows, nobody knows. Djuret. Riktigt djuret. Jag hoppar öga. Jag håller kort tavla. Oh, nu kan jag inte hålla igen. Flash med. Spoiler död. Digel bara. Ingen boost, vad jag kan säga. Mm, shotgun på B. Jag håller kort om dem på skjut. Mm. Jag ställ din lilla löffare. Nej. Korta verkar clear. Clear. Side clear. Grave clear. Andra väl utpitt. Jasså, Joe Black kommer att spela. Oh. Ah. Förstör, ja. Då ser vi av. Var det båda? Alla, tjej. Kanske går för. Nej, jag såg ena bara. Ena borde vara CT. Båda är två, båda är det. Vart? CT, vart B? Banan. Bra B. Tror sista banan. Du såg han inte, Alex. Men? Du såg inte båda. Ja, men jag hörde båda. Mm. Hur fan då? Ena stod ju rätt boostad på det. Fantasi hörsel. I min fanta... Om han hade rätt eller inte? Ja. I min fantasi... Det hade fel som fan, ena sett. Rullar runt på våta rosor. Kort, Ave. Joka. Flasha mitt. Jag håller kort. Det var en Ave som backade kort där. Flasha mitt. Ingen boiler. Kort under tak. Håller han smoken för? Han brann. Du har bomber, Robin. Flash in då. Ah, jag vill inte... Kör nu, vi måste köra. Det är kort. Tror han står close alltså. Ja, jag flash in det nu. 1, 2, 3. Kör bara. Flasha CT. Komma. Komma, komma, komma. Två döda mitt. Nice. Kan vi backa? Kör, kör, kör. Jag tror de sist... höll på rotta som fan. En rotta är lång. Yes. Till B. Ja, en var på B också. Sight. En CT. Arch. Eller vad säger jag? Speedway. Fattar korten. Akta mid alltså. Mm. En lib. Dörlig. Lib sist också, fuck. Nej, vilken choke! Jag missat skott, annars hade han dött. Nice try. Åh, kit också. Ska bara löpt. Mm. I min fantasy... Nervid, lägger han. Mm. Det här är bra... Bra runda ändå, alltså. Ja, bra damage. Ja, economical damage. De har inte mycket pengar just nu. Jag vill säga 2v5. Economical damage. Varsågod. Throwing smoke. Där kör alla. Den är sandbags.
Ah. En bomb alltså. En kort, helt loss. Från backa samvis. Jag flashar över honom. Ja. Jag vet. Smoke. Brugga smoke sätter. Mark. Två. En lång och kort. Mark, tomma. Tomma bra. Långa mörka. Nice. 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 Bra skit. Nice. Jag höll... Jag hade Adan i konna. Jo, men då hade ju hunnit in. Vi fightades i fett länge. Jo, men jag väntar på Robben är på hugget idag. Nej, men jag har varit ju as. Jag har varit jävligt såld alltså. Det måste jag ha. Därför han fick 50% volym på Discord. Alltså därför. Alltså det är därför du har 50% volym på Discord. Mm. Men Danne säljer i vanlig ordning. Det är så jävla tråkigt när man kör. Man rymmer på en site och så har man liksom hugg. Och så blir man helt jävla lämnad. Fan, lämna Danne på benen. Nej, han är close. Ja, en lilla död, ett hus död. Två döda hus. En är minus 62 på bra honom. Bra skit. Jag var ned. Han var långa. Ja, det där är han. Det är bra. Två här. Bra skit. Ja, står det smak. Den är fortfarande minus 62. Sista där också kommer där. Hej, hej smurre! Men fucker som det, jag undrar! Helt ärligt. Bra, Mervin. Har du puls eller? Ja, lite faktiskt. Bra Mervin. Du bara... Fan vad fint Mervin. Lägger den. Du har sprungit ett maraton. Riktigt fin ace. Ja, lite bra. Öppning och klart. Räddar du upp rundan från den vi torskar 5-2. Bra där. Bra. Bra. En var kort där. Flasha. Det där var så alltså. Så. Det där är inte ens kul alltså. Slängde den på mig också så han visste att jag satt där. Är det en kolla där? Är det en uppe kolla där? Close jätte. Bra rätt. En banan. Wow, vad seg han är. Barta. Eller det där är sista gången det är det så där. Barta. Vad? Mm. Ja, det där är sista gången. Det där är sista gången här. Men jag kan inte röra för att ni suger och blir HS och bara två. Nej, men skillnaden är att man kliver ut på ditt kast. Det var fan lite innan. Man kliver ut på ditt kast. Alltså jag hörde och märkte att du kastade en smoke. Men jag måste ju kliva ut och försöka ta fighten innan smoken poppar. Ja. Eller så väntar smoken som har backat. Ni tog ett aktivt val efter. Tre nades B. Kanske över. Två smokesmith. Vänta på Nisse bara. Jag kan boosta någon här. En close. Kära. Oh, det var han där. Bra. En till där. Upp med fyll eller? Nej, Rob. Han är hörn. Jag är krit. Bra. En till kanske. Inte en du. CT. Bra. Jag smokar CT. Hur fan får han mig?
Han måste suget och mista Robin. En är kort. Jag flashar en djupsete. Många litna i sin Robin. Jag ska äta sista sete. Robin har typ 4 elite nades senast 2 runder. Ja, hörru, flashen när du satt uppe på grill. Han sätter flashen och så här. Djuret. Det var fan elitas fitas. Come back with me, my little friends. Där har vi en nade som är... Jag är krit på någon. Ja, ah, fuck. En Sandvax. Jag blev utbränd. Han är skadad 70 Sandvax. Backa. Du har bomb, Robin. Jag är så jävla helt kritvit och vet inte så där. Bra. Bra, Björn. En lång. Två lång. Där har du. Ingen är sight för den. Jag vet inte det. Det är att man hör ju om någon steppar sight. Låt oss äta det. Ja, okej. Okay. Han kan inte stämt sig. Du visste inte det? Okej. Okay. Han sa på att det är ingen här, eller? En lippa. En lippa. Ganoobs. Ja, jag var lika nubb. Man blir ögd av ett svede för. Helt jävla svede, mannen. Ja, ekko då. Sudej. Är du jätteskillen? Shit, jag trodde det där var finska när du skrev det var en massa un här. Inte det svenska. Är du jätteskillen? Vadå Arvid, du kanske är rasist alltså? Han är ju sandbags. Jävla vit jag. Stånd av dem igen. Ingen boiler. Ingen CPL. Jag håller bara och pika med det. Jag fejkar bära. Deploying smoke shield. Då lär du fejka lite bättre. Kör Arne. Nu måste du köra. Har du flashat? Nej, tyvärr. Ingen boiler. Han var pickt. Oj. En obit, en lång. Balkong. Balkong. Kör vi peak eller stack eller? Jag tycker vi kör 4B. Ja. För att gå med eller? Shoreball. Go. Robin, eller Dan, pikar du eller? Mm. Okej, okay. Jag köpte också flash snabbt. Ingen banan.
En sekund. Wow. Två sekund, hus också. En död med. Right. Man har... Alltså det där händer inte. Han två sjö. Han kläver ut och drog två skott. Det är så jävla typ att vi går på varandra innan. Ja, det är frågan ifall vi gör det. Ja, skicka fan skit med mig, kar alltså. Få en till minus 50 upp med. En uppe B. En förbi banan. Pool, site. Mervid with the one taps. En upp kort. En är typ mörka tror jag. Mm. Visst är den. Söta. Kommer du att splitta B upp det? Ja, de har ju stenkoll på att du är här i alla fall. Subspecite. En trea plant. Ork. Asså, så ska han pika där. Ja, oh, där kan vi inte tappa banan asså. Nej, det ser något någon pikar. Runt. Ska vi stärka han eller bara löpa eller? Vad ska jag? Kör en... Ja, forsa. Snyggt. Snälla. Helvete bra. Den där lär fan ladda ner alltså. Step second, där var fan aimbots. En hus. Inget på. En hus. En lång. En banan. Jag blir såld. En hus kan pika dig långa. Korta dinkan, 94. 6 HP. Alla 6 HP. Minus 27. Was the way it. Ja, Mervid. Forsrundan, så att den flicken är du fan kollar på alltså. Du som älskar att kolla. Jag tvivlar på det. Jag får viva stöd. Köp inte ner det nu så att vi inte får några pengar nästa runda, snälla. Vi får bara 2-9. Stärka eller? Kör. Ha mycket nades istället. Go, go, go! Jävla sjukt om aktiva skott nog på det jävligt. Mm, verkligen. Väldigt sant. Flash med. En med. En hus, pusha på. Minus 98 hus. Balkong close. 22 hoppar ut. Mm, han one shot för mig kan jag säga. Kör. Oj, en fyra. Då var det för vi ska skotta. Det är bara 20 skott i havet nu. Va? Oh. Seriöst? Ja, vi ser bara. Jaha, eller alltså... Jag tror du menar A4. Va? Ja, då ska han ju byta en bil. Det är extremt vit. Målen rör sig med. Jävlar vit. Uppe korta, jävlar. En del där nu. Ja, det gick någon smoken, sa du. Nej, inte. Bra. Radarna. En mid. Sista mid. Ta av det. Kort, lång, menar. Kort, lång. Jag tror det. Jag var... Hörde. Jag borde tagit den, då är det en fyra. Jag var vit, och då hade 3 fiender. Nice. Det är fan helt. Ja, oh, det är nice. Fast det var fan en kille i Nya Zeeland som var vit och hade typ 50. Nej. Men du streamar inte va? Jo. Där är en riktig sån.
En second. En hus. What the fuck? Han var pre-gamer. Robin, du kan nästan rötta alltså. Den är fortfarande appan. Ligger smoke. Smoke och flash. En hus. Vad har vi två AVPs för? Han smakar sig själv dåligt hus. Bra B. En till B. Robby då. Det är B eller? 1-2-2. Ingen går in B eller så. Har du bara lock stannat eller har du bara... Uppe mid. Mid. Långa. Fan vilken timing alltså, jag släppte det typ 3 sekunder. Close long, close long. Bra rätt. Korta sight typ. Bra rätt. Ja. Sista hus. Bra rätt. Är det en jävla aim att du spelade mot bots? Ja, det är 3 skott kvar sista, eller på den sista, så jag var tvungen att dutta. Ett enda dropp. Lägg dropp till... Jag lägger. Nej. Ska jag lägga eller? Ja, nej. Ja, gärna. Va? Jag lägger. Så. Ja, men jag tar den då. Until it's gonna be yeah. En var second mid. Två är second mid. Jävla han fria. Han står mid där. Minus 85. Vill du hitta en 4? Visst. En är uppe appan så är det close. En boiler. Ish. Ja. Yeah. Kommer pika i hus alltså, 100%. Jag går runt långa. Kort, en bära där. En minus 19. Ännu ner pit, ännu ner pit. Asså, att han får mig. Det är omfälla. Nej, nej, nej. Ännu till Joppe, de är pistoler. Långa har vi, save. De kör ju skitaggressivt alltså, vi borde inte... Nej, jag vet. Pika så mycket. En gång max och sen backa liksom. En mollomid från typ någon av er som står och kollar på hade varit nice där också. Jag tog upp min och blev, ja, han var ju fan 15 upp, men... Så fort en dör på oss, rotta en från B då. Och håll så att ni bara står i arch, så att ni står fortfarande nära B. Ska vi köpa eller? Upp till O. Ja, vi kan ju göra det. Robben droppa ändå. Let's go, fellas. Bam, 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 bam. Nu är vi 4. Ja, vet. En second. Jävla höna. En tink. En hus. Boiler, boiler. Ja. Boiler close. Bra. Bra. En till close mid. En mid. Kommer upp. Så en jävla timing. Byt, byt, bra, rota, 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 B, rota, B. Rota, Robin, rota, Robin, Robin. Bra, Robin. Ja, de kan vara inne, B. Han låter inte så mycket. Mycket mid, eller är det vi? De smakar B nu, de kör in med. Jag rotar. Inne, sätt det. Han var klaus. Inner rune. Första då. En inner rune. Pool den. Bomben. Han var konne. Han var sight nu. Sista sight.
bomben ligger. Trada Dan, Dan är låg. Chilla bara, chilla bara, han har inte bomben. Jag vet. Sight. Sight nu. Han är en pool. Tog bomb. Han har bomb, han har bomb. Är han på sight eller? Ja. Säker? Ja. Han stepp, ja, pool eller sight. Bra. Bra gubbs, tar vi. Jag kan inte dra upp. Droppa jag kör. Ligger någon fyra. Fyra. Negativ. Mycket här, fällan. Trycker, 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 trycker. Bra, bra. Bra, grabbar. Det var känns som att de skulle rusha mid igen där. Minus 40. Men min mollo bara fick dem att sluta. Han är så jävla. Ja, det sista är inne, B. Okej. Okay. Nice boys. Första gången jag fått någon någonsin i den fönstra axeln. Droppar den. Den är lägen för den. Han har en liten. Ja, ett och ett. Tack så mycket. Shoot everything that moves. Deploying flashbang. Snyggt taget. Vem på balkong? Eller bro menar jag. Bra där. Throwing smoke. Grenade out. Tre boiler. Där är den sjukaste 1-80. Jag trodde han hade backat för jag såg han inte. Det var mollat. Så sköt bara skjuta mig i ryggen. 1-80 spray HS på. Herregud. Var det HS? Ja. Nej. Nej. Det var det. Never realized what you had. Snart drar vi mot Arlanda bara. Där går flyget. 0600. Lurigt. Brotarna. Neg. Minus 40. Jag såg mig. Död hus, det är en till nice. Hus. En till, två till hus. En till. Bra. Hus, bra! Bomben ligger. Lurigt. Nej. Jag är mid, hoppar upp hus nu. Jag chansar, jag chansar, jag är dumt. Ja. Funka. Bra. Var det han du hade? Snyggt. Bra! Bra, han är inte kommande. Vad sa? Skönt inte skönt inte jag 30 skott på honom. Jo. Det kändes som att varje skott satt. Jag hörde träffa på varje skott. Ja, du prickade inte på tårna. Vad fick du på honom då? Måste ha varit 6-7 hits alltså. Fick på 91 i 4. Det är smart vad det är för det. Fan, jag satt med två av tågungen nu alltså. En close mid. Med eller shotgun. En hoppade puss. Boiler. En hus. Vi ska ändra dem lite. En hus. Hus. Wow, alltså. Det var shotguns. Två korta. Bra. Bra! Det är helt kaos. De kan vara vart som helst. De kan vara B också. Kan vara B framförallt. För det är så många A för. Robin kan slå ner på bilden.
Vad är det nu för Robin, råtta? Ja, vi har råttat värsta. Jag kan vara inne beaktad. En luring. En CT. Han var close CT, så vi var jävla ett klätterställning in. Bak i klätterställningen, ja den. Plant och CT, close CT alltså, nära sig. Whoop. Det där är inte en bra idé, kan jag säga. Nej, men jag trodde att det var så mest framför mig. Fan, han chockar så sista. Du chockar så jävla mycket. Minus 52. Han chockar fan också. Du hade fan chans att ta det ändå. På grund av att han chockar. Droppa. Until it's gone, baby. Oj. Jag är så jävla vit. Oj. Alltså brorsan, nu är det fryckel. Jag är borta alltså. Akta hus. Alltså. Ja. Bra Robin. Hjälp mig. Ah, okej. Bra Danne. Jag rutter. Innebär det ens? Var inte innebär. De är close i alla fall. Ja. Vill ha boost? Jag tror de backar. Jag har... De backar inte. Oklart vad de gör. Ja. Backar. Var bara han. Nej, en till. Kommer nu. Nej, vad dåligt. Han är till vänster för dig. Han är inne. Uppe B alltså. Sitt, bra. Jag blev sålda av Robben, nej! Bra skit. Easy gaming.